Hej och välkomna allihopa till dagens webbinar. Fredrik Genu från Infozone här. Vi ska vänta några minuter tills vi har lite fler folk som är på väg in, så ska vi börja alldeles strax. Så där, nu är det klockan strax efter 10 och vi ska sätta igång dagens webbinar här, Klick i molnet. Det är jag, Fredrik Ene, Managing Partner på Infozone, som kommer vara presentatör, och till min hjälp har jag två av våra seniora konsulter, Björn Wixell och Aron Svedin, som också kommer vara behjälpliga att svara på frågor och även gå igenom en del av dem lite mer arkitektursidorna av uppsättningen i molnet. Igen, varmt välkomna, och vi kommer också ha möjlighet att ställa frågor under webbinariets gång. Så vad ska vi avhandla i dagens webbinar? Jo, vi ska titta lite på varför ska man fundera på molnet och vad är fördelarna som finns med det. Sen ska vi gå igenom och titta på de olika alternativ som finns. Vilka möjligheter har man och vilka olika molntjänster finns tillgängliga. Sen kommer vi även titta lite på arkitekturen och uppsättningen av det här på en övergripande nivå. Efter det så ska vi dema hur det ser ut för en slutanvändare när man ska få tillgång till de här olika molnlösningarna. Efter det sen kommer vi titta lite på kostnadsbiten. Går det att spara kostnader i molnet? Hur skiljer sig kostnaden mellan de här? Och titta på lite exempel av uppsättningar och vad det kan kosta. Och vi kommer sedan avslutningsvis också komma med ett kunderbjudande där ni som är med på webbinariet här kan kostnadsfritt få en genomlysning av er klickmiljö och se vad det skulle innebära för er att gå upp i molnet och ungefär vad det skulle kunna kosta. Så, vi dyker rakt in i varför molnet. Vad är fördelarna där? Jo, en stor fördel är att det blir mer operational expense än kapitalinvesteringar. Det vill säga, istället för att ta en tung infrastruktur, köpa flera dyra servrar och betala upfront, så kan du sprida kostnaden löpande som en driftkostnad över tiden, vilket gör ur ett likviditetsperspektiv att det är fördelaktigt. Sen en annan stor fördel, vilket jag kanske anser vara huvudfördelarna i molnet överlag, är ju att du får en skalbarhet och flexibilitet där du kan ha möjlighet att skala upp miljöer vid behov, och du kan också skala ner om behov ändras och så vidare. Sen ytterligare en fördel är att man behöver inte ta något ansvar för den fysiska säkerheten av oroa sig för inbrott på kontoret eller i serverhallen och så vidare. Utan det gör ju då molnleverantörerna tar ju ansvaret för det. Så det var lite om generellt om vad fördelarna är med molnet. Om vi då går in på Klick och tittar på de olika alternativen som finns, så har vi då Klick Cloud, som är Klicks egna molnlösning när du kör ClickSense uppe i molnet. Och sen så finns det då i Sverige i alla fall två huvudsakliga molnleverantörer. Det finns säkert andra också man kan vända sig till. Men det är då Microsoft Azure och Amazon Web Services, vilket är AWS. Som är de stora spelarna, och där man kanske kan säga lite generellt att i Sverige så är Azure ganska stor och dominerande. Medan till exempel i USA och många andra marknader så är det Amazon som är väldigt stora och dominerade. Så vi ska nu titta lite närmare på de här tre alternativen och vad skillnaden är och vilka fördelar och nackdelar som finns. Jag ska börja med att säga också att oavsett vilken av de här tre
alternativen man väljer att gå med, så finns det en möjlighet att välja vilken specifik region som där själva datat och det finns och är hostat ifrån. I det här exemplet då, så har jag valt EU i Qlik-miljö, men oavsett om du kör Azure, AWS eller Qlik:s egna mål, så har du möjligheter att, det kanske inte är exakt samma region och så, men du har möjlighet att välja vilken eller vilka regioner man vill då köra sin lösning i. Och det finns ju ibland vissa legala myndighetskrav och kring GDPR och sådana saker man bör ta i beaktande. Om vi börjar då titta på Qlik:s egna mållösning som vi kallar då Qlik Cloud Enterprise här. Det är ändå en ren software as a service lösning, vilket betyder att du har ingen infrastrukturkostnad, du behöver inte betala för något operativsystem, utan allt du behöver fundera på som kund är då dina klickappar och hur du konfigurerar dem. Sen ska det noteras då att den här mållösningen finns enbart för Qlik Sense. Det går inte att köra Qlik View i Qlik Cloud Enterprise, utan det är Qlik Sense som gäller. Så om man är intresserad av det, då får man ju då migrera sin Qlik View-miljö in till Qlik Sense eller bygga Qlik Sense-appar. Sen finns det då vissa begränsningar när det gäller till exempel data, appstorlek, när det kommer till datakällor. Det är inte heller helt säkert att alla extensions och integrationer fungerar rakt ut. Då är det klart, det vanligaste datakällor och sånt som en SQL-databas, en Oracle-databas och sånt, där fungerar det. Men har man andra lite mer obskyra databaser eller datakällor, så kanske man får göra någonting först innan man kan då få upp det i molnet. Björn kommer ta lite mer kring det i sin del här. Sen om vi tittar då på Infrastructure as a Service eller då köra Azure eller AWS, så där ansvarar man lite mer för en uppsättning och har ju också då lite mer möjligheter. Och där kan man då köra både Qlik View och Qlik Sense. Så där har man fortfarande valfriheten att välja vilken av plattformarna man vill köra på. Men där har du då inte alls samma begränsningar när det gäller data eller appstorlek. Du har inga begränsningar när det gäller datakällor extension, utan det är samma som att du har kört Qlik View on-prem, kan man säga. Det är liksom egentligen ingen skillnad. Och här kan man säga från ett arkitektur- och uppsättningsperspektiv, så är ju Azure och AWS väldigt lika varandra. Det är ju egentligen två leverantörer som erbjuder i stort sett samma typ av tjänst och lösning. Och med det då så ska jag lämna över till Björn här, som kommer prata lite mer om den själva tekniska arkitekturen och hur det kan se ut då när man kör Azure eller AWS. Ja, kommer gå igenom två typer av arkitektur. Där vi har en i Azure, en i AWS. De här kan vi, du kan flippa dem om åt andra hållet om man skulle vilja ha det. Men som exemplet i Azure är den absolut minsta uppsättningen, där vi då egentligen använder oss av befintliga tjänster. Vi har en infrastruktur för Qlik. Vi använder Azure Application Service för ingående trafik in i lösningen. Och sen Azure Domain Services för att hantera servicekonton, policies och sådana saker. Så att den absolut minsta uppsättningen för att det ska vara en fungerande lösning. Sen även integrerad med Azure AD. Så om man Office 365 så kan man få en single sign-on upplevelse in mot Qlik-miljön. Så att som sagt, minsta delen, men egentligen när vi använder Azure AD som en IDP, samlat autentiserad mot Qlik Sense. Egentligen en next installation av Qlik. Och sen kommer vi gå på en lite större installation som vi snurrar i AWS.
där det egentligen är en, för att kunna hantera en 24-7 uppsättning, de behoven, där vi delar upp installationen mellan availability zones, så vi kan tappa ett av AWS:ns datacenter, underliggande tjänster för databas, fillagring, AD igen, för att kunna hantera, för vi kommer att behöva servicekonton i en sån här stor uppsättning, hanteras av plattform alltså servicetjänster inom AWS. Vi använder AWS lastbalanserare för ingående trafik. Men även här integrerar den, om man har en Office 365 hantering så kan man få en full single sign-on upplevelse inför slutanvändaren. Så en liten överblick på de komponenterna som används vid en sån här AWS-installation. Ja. Kan fortsätta. Mm. Bra. Mm. Och om man tittar så, om säger rent datakällsmässigt beroende på om har. Har man flyttat upp så att man har sina databaskällor uppe i molnet, en annan anledning. Redan nu så kan man köra interna konnektorer. Behöver man ha filer, säg att Excel-filer som man behöver ladda upp och sådana saker, ja men då kan de laddas upp via en FTP, läggas på Azure Blob Storage, skickas upp till AWS S3-tjänst där du sen kan läsa ut den informationen och ladda in de klickbitarna. Om man har andra databaskällor som är on-prem, så blir det en traditionell att man sträcker ut egentligen sitt on-prem-nät upp till det målet man har. En site-to-site VPN, Azure Express Route, AWS Direct Connector och den tjänsten heter som en motsvarande. Och som sagt, lokal Oracle-databas, Microsoft SQL eller andra typer av databaskällor som du behöver en koppling från klickmiljön och ner. Sådär, bra, tackar Björn. Och då ska vi gå in och titta på hur de här olika lösningarna ser ut i, om man kommer in som slutanvändare. Och då ska jag gå ur min delning här och öppna upp webben. Och det första exemplet här är, då ska jag logga in till Clicks egna mål här, så jag ska logga in som Aaron här. Så. Och då när jag kommer in hit till Clicks molntjänst, så ser man då, i det här fallet är det ett testkonto som är aktiverat, och då kan man se då vilka applikationer som jag har tillgång till. Jag kan också ha tillgång till olika typer av demos, lite how-to-videos och sådana grejer. Och det går alltså här, om man har rättigheter, det att du kan alltså utveckla direkt i molnet och bygga en ny app om du vill och så vidare. Nu ska vi öppna den här appen som låg här. Och i det här fallet är det en applikation med CPQ-data, Configure Price Quote, där ett fiktivt hissföretag som då har sin dataapplikation i målet. Och här kan man då titta på deras pipeline, hur mycket har de i olika stadier. Man kan gå in och välja ett specifikt land, till exempel United Kingdom. Och det fungerar egentligen som en vanlig klicklösning. Och jag kan byta ark, gå in till price positioning analysis. Och kanske ännu viktigare här är att jag kan också då, om jag har behörighet och rättigheter, jag kan gå in och editera, alltså ta bort objekt, ändra objekt om jag har de rättigheterna. Så det här är då när man går in från Clicks molnlösning. Nu ska jag visa om man ska gå in till Amazon eller Azure. Och då i det här fallet så har vi det här integrerat med single sign-on till, kopplat till vårt Microsoft Office. Så jag använder min normala
inloggning som jag skulle logga in på datorn. Jaha, och så här gör vi så där. Prova en gång till då. Så. Och då kommer jag in till My Applications, Microsoft.com, och här kan jag då se alla applikationer som jag har tillgängliga för mig. Så det behöver inte bara vara klick, utan här kan jag gå in till Power BI, jag kan gå in till Outlook och så vidare. Nu ska jag börja med att gå in till AWS. Och då kommer jag in här, och här ni som har kört ClickSense on-prem känner igen er. Det är så här det ser ut även där också. Och här ser ni då samma applikation som jag just öppnade i ClickSmall. Kan jag nu öppna här. Och det fungerar då på motsvarande sätt. Det här känner ni igen från det jag visade alldeles nyss. Och då på samma sätt, om jag går tillbaka till min app igen, så kan jag gå in på Azure, demo och klick. Och igen, och här har vi publicerat två applikationer bara för att kunna se att det inte är samma som vi nyss var inne på. Och här kan jag öppna en läkemedelsdemo till exempel. Och i det här fallet så följer man upp sina marknadsandelar för olika läkemedel och titta på trender och marknadsandelar. Men så från ett slutanvändarperspektiv så är det väldigt snarlikt vilken av de här tre man än väljer. Det är inga jättestora skillnader, utan skillnaden är mer på infrastrukturmässigt och arkitekturmässigt och vem som ansvarar för arkitekturen och så vidare. Så med det så var själva demodelen avslutad, och vi ska gå tillbaka och titta lite mer på kostnadsbiten och hur kan man spara kostnader och så vidare i det här med molnet. Och en sak som vi tänkte ta upp här som kan vara för att komma ihåg, att molnet bygger ju på att du betalar för det du använder. Det är pay for what you use. Och det innebär ju då att till exempel har man en klickmiljö som inte används till exempel på helger eller nattetid och så vidare, då finns det ju möjlighet att automatisera nedstängning av miljö, så behöver man inte betala för den prestanda och raminnesen, utan endast betala för datalagringen för den tiden. Man kan ju också minska kostnaden genom att reservera maskinerna antingen i 1 eller 3 år, och då får man oftast kraftiga rabatter från de här leverantörerna. Så det kan vara värt att tänka på när man tittar på hur de här sakerna kostar och så. Och om vi då tar kostnadsexempel, det här är från Azure, men kostnaden för en AWS skulle troligtvis vara i ungefär samma här. Det beror lite på exakta konfigureringen. Men om man tittar då på en enkel arkitektur när man har en virtuell maskin som heter DS3 med 4 CPUer, 14 GB RAM och en SSD premiumdisk, så skulle den med vissa nätverkskostnader och så vidare kosta cirka 5 000 kronor per månad. Och det i det här fallet är olika typer av maskiner där nästa maskin som vi tittar på är kanske en som är lite mer typisk för en klickkund, där man har ganska högt utnyttjande av CPU, kräver mycket minne. Och i det här fallet är det också 2 stycken, och det är då för att man ska ha full redundans och 24/7, att det är väldigt viktigt att det alltid är uppe och snurrar. Men det gör ju också såklart att då drar ju kostnaden iväg lite mer, och en sån här uppsättning skulle då kosta ungefär 25 000 kronor i månaden. Och skulle man ta kanske bara en av de här 2 maskinerna istället, då kanske man landar på 14-15 000 kronor i månaden ungefär istället. Och det här är inte meningen att det ska vara några exakta prisuppgifter, utan mer bara för att få någon idé om vad driftkostnaden är. Sen tillkommer såklart
eventuella klicklicenser och det till det här om man då har det. Så det var egentligen det som var huvudsaken vi tänkte ta upp här. Sen tänkte vi också avsluta då med ett erbjudande. Det är då om ni har redan klick och ni kör klick och ni funderar på att eventuellt kanske gå till molnet men skulle veta det lite mer. Vad skulle det innebära för oss och vad skulle det kosta så vidare. Då erbjuder vi just nu då för er som har varit med här en kostnadsfri genomgång av er befintliga klickmiljö där vi tittar lite på hur ser infrastrukturen ut idag, vilka maskiner har ni, vad har ni för datakällor, hur ser det ut med säkerheten, antal användare, appar, kör ni M-printing, hur har ni till exempel med integration i budget och planering, finns det några övriga beroenden här. Och när vi då tittar på detta så kan vi sen då se vad skulle det här kosta rent liksom molnmiljömässigt, alltså infrastruktur i Azure eller AWS. Men också ge en övergripande projektplan inklusive ett estimat för vad skulle det kosta att då gå från on-prem till molnet. För det kommer ju såklart variera beroende på alla de här faktorerna som vi nämnde här alldeles nyss då. Så med det så skulle jag faktiskt också vilja öppna upp för frågor och se om vi har några. Jag tror att ni får göra unmute om ni hade några frågor. Jag skriver i chatten. Mm, ja just det, det går ju även att skriva i chatten om det var några frågor. Jo, vi hade en fråga här som kom in. Det var, jag tror att den är riktad lite till Björn, men egentligen om man tittar på Azure och jämför med AWS, är det egentligen någon betydande skillnad överhuvudtaget eller är de typ väldigt lika varandra? De är väldigt likvärdiga. Mm. Du kan ju ha vissa kostnadsfördelar gå till Azure om du har ett enterprise-avtal. Mm. Just att du kan trade upp licenskostnader, lite sådana saker. Men underliggande infrastruktur, det är ungefär samma. Mm. Nej, och det är inte så att någon har mycket bättre eller högre SLA, utan de ger samma, de har ungefär samma certifieringsgrader under om man tittar på HIPAA-standarder, säkerhetsnivåer och sånt för sina datacenter. Bra. Vi ska också då passa på här att nämna att för er som är klickkunder att Klick också har ett pågående program som kallas för Analytics Modernization Program eller AMP. Där är då för befintliga ClickView-kunder har man då en möjlighet att egentligen omvandla sin ClickView-installation eller ClickView-programvara till en ClickSense-subscription. Men i och med att man gör det så får man då köra både ClickSense och ClickView i 3 år. Så man har man 100 användare i ClickView så får man då under en 3-årsperiod en subscription för 100 användare på ClickSense. Det betyder egentligen att man överger sin ClickView-licens för en ClickSense-subscription. Men man kan då fortsätta att köra vidare på ClickView och får alltså dubbelt. Sen är det för mindre kunder så är det här helt kostnadsfritt. För större kunder och så blir det en viss tilläggskostnad. Jag får med att det är 20% uplift på den befintliga maintenance-kostnaden man har. Men för mindre kunder då så är det samma, man fortsätter att betala samma maintenance-kostnad som man gör idag då. Så är det så att ni vill veta mer om det här AMP-programmet eller så att ni vill ta del av vårt erbjudande i målet för att göra ett estimat vad det skulle innebära för er, så kan ni kontakta oss antingen att info@infosum.se, ni kan kontakta mig eller vår ansvariga säljare Oskar, eller så hittar ni mer information såklart på vår hemsida
infoson.se eller .se.